Hola, Felicia Persson här. Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag fick för mig att jag skulle vlogga idag. Så god morgon från sängen. Jag ligger här och drar mig för jag vill inte gå upp. Det är så skönt. Alltså jag för övrigt fastnar för The Sims mobilspelet. Nej men alltså jag tror inte ni förstår. Det här är vad jag sitter och gör. Jag är helt jäkla fast. Och så ser mitt hem ut. Kan ni kommentera om ni också spelar det här? Okej, tack så god Felicia. Nu är det väldigt aktuellt att få på sig ett ansikte, så att vi kör en sån här. Så, nu är mitt smink äntligen klart. Klockan är 10:39. Vad ska jag göra nu? Jag ska försöka göra lite puppy proof för att Amir kommer ju idag, eller jag ska åka och träffa honom. Och jag ska få träffa Ben för första gången. Men jag har liksom... Ja, jag kommer inte hinna tvätta golven. Men alltså, fan, det är väl hon, hoppas jag. Men jag ska sopa lite och plocka undan tvättkassarna och ställa undan dem. Så jag får väl göra det, tänker jag. Så tankspridd. Nej! Hallå! Det har redan hunnit bli lite disk här. För övrigt, jag ska fylla på den här med vatten. För jag är en person som alltid har vatten i väskan. Fun fact, jag köpte ju den här på Wish och bara, men det är inte bra att få i sig plast för jag brukar ha vanliga PET-flaskor i väskan. Ja, men din dumma fan, den här är också plast. Vad fan tänkte du nu? Uppenbarligen inte hela vägen. För övrigt så måste jag borsta tänderna så man inte riktar bajs i munnen. Alltså, eltandborste, bästa i livet. Men det var väl det. Rena fräscha tänder. Alltså jag kan inte sluta älska den här lampan så mycket som jag gör. Jag tycker den är så jävla cool. Lampan håller med. Yes. I övrigt så funderar jag på om jag ska på med min den här jackan. För den här köpte jag innan jag åkte iväg på farmen. Och så var det så att jag tog med den. Men problemet är att jag använder den typ i varje farmernas. Så jag är rädd att folk ska liksom så här. Ja men gud, hon är från farmen för att de känner igen jackan. Alltså jag skäms inte att ha varit med, men det är lite där. Om man sitter på tunnelbanan och så sitter det massa människor runt omkring. Och så liksom är det någon som, ja, för det händer ibland med YouTube. Man bara, håller inte du på med YouTube? Och alla på tunnelbanan vänder sig och bara, va? Man bara, hallå där! Ja, det gör jag, tjena! Du, där, ja, jag åkte. Okej. Jag vet inte, det kanske bara jag som känner så. Nej men gud, det här är ingen outfit jag har burit på farmen. För jag tog ju verkligen med mig mina vanliga kläder dit. För jag bara såhär, jag kan inte köpa en hel ny garderob bara för att vara där. Wow. Känner ni igen your girl, herregud. Är det pinsamt? Nej, det är kanske ingen som tänker på det. Det är bara jag. Tänker ni på farmen när ni ser det här? Eller tänker ni så här, skitsamma Felicia? Please help me down below. Kommentera vad ni tycker. Dock tycker jag om jackan. Stay wild, moonchild. That's me, honey. Jag tänker så här, jag ska gå nu. Jag tar med mig soporna på vägen. Det här är saker som jag inte kan slänga bara så där. Utan vad är mina nycklar? Det får jag ta någon. Gud vad det luktar sopor. Usch, jag är mitt framför ansiktet liksom. Men, nej men gud, nu kommer jag ut. Jo. Buffé där det. Framme till centralen och ska då hitta Amir. Sen har jag en liten överraskning till er.
Amir, vart är du? Det är jättekallt, jag har ingen halsduk. Dock väldigt mycket mitt fel att jag väljer att stå i skuggan, men han sa att han skulle vara här snart. Jag fryser ihjäl. Kan det vara han? Kan det vara han? Bra jobb. Tack så mycket! Det där är det sjukaste, hörde ni vad han sa? Bra jobbat i farmen. Jag avlider. And here it is! Tack så mycket. Nej, vet du vad som ni sände? Vadå? Nej, det går förbi en äldre gubbe och bara jag fick en chock, han bara bra jobbat i farmen. Jag vet! Nej, är det politiskt? Ja just det, jag har en bebis. Alltså jag ska för första gången få träffa den. Jag gråter nästan. Är du fastspänd bebis? Jo, vem är jag? Och sitter du med ett fint bingbälte? Åh, så söt. Jag tycker redan om det väldigt mycket. Vi har fått parkerat i typ 100 år. Sen börjar bilen rulla bakåt. Och jag ser mitt liv passera revy. Jag precis hoppar i bilen och jag bara, no! Nu är Bell i sin natural habitat och ska försöka kissa medan Samir står och tittar på. Bell undrar väldigt mycket, vart ska jag gå på toaletten? Ska jag lägga den här eller ska jag lägga den vid staketet? Men solen känns nog skönast. Bell hittar nu någonting väldigt gott att tugga på. Bell hittade till slut ett ställe att göra sina behov på. Snipp, snapp, slut. Så var den underbara sagan slut. Here's my surprise! Hur mår du? Joel! Åh, förlåt! Gud, vad fin den där var. Vadå? Mina kläder? Ja, jag sa till vloggkameran när jag svängde in i centralen. Jag bara, fan vad vårig hon är. Ja, det är bara thank you! Och det här var fan drömmigt. Varför har jag aldrig varit här? Alltså det här är ju the secret. Det här liksom, jag går i skolan inte alls. Du förstår ju vilka pongdejter vi ska i sommar, så sätter vi oss här med glass. Men vadå, kan man flytta ut hela buffén hit? Men det brukar vara uteservering. Det brukar vara uteservering på runt hörnet där. Oj, här har vi någon som kan sitt pong. Ja, men jag har varit här. Men alltså, jag tror inte de har det nu, för det är fortfarande lite för kallt. Alltså, det enda bättre än buffé är buffé i solen. Ja. Men gud, vad drömmigt. Mm, alltså, så fantastiskt. Jag är så taggad. Jag har kommit helt rätt. Vad vill jag? Jävlar, vad varm. Det är jättevarm. Släng ett aldrig. Jag bara, jag hittar nudlar. Och så ska man vara noga, så man tar lite så man liksom plats med allt. Tala för dig själv nu. Jag hade bara lite så jag bara, snälla, är det här starkt? Nej fan, det är jättestarkt. Den ska jag inte ha. Gud, vad är det här? Det är typ något. Nej, lax sushi, jag avlider. Är den god sushi här? Ja, alltså det här som riktig sushi. Det är ingen sån. Vad är det där för något? Vi testar. Jag bara, vad är något? Det senaste vi har mått. Nej, men jag tog ingen soj. Soj. Ni står på soj. Där var ni. Okej, Amir var tvungen att springa iväg för att han håller på att få böter. Jag vet inte. De var parkeringsvakter där utanför. Så de ska... Han skulle bara springa iväg till bilen, Felicia på toa. Och vi hade tänkt att typ så här, hitta kul glass om det finns. Vi vet inte ens om det finns, men vi ska gå längs kajen här och kolla om vi hittar något smarrigt. Nu ska jag för första gången få träffa Bell. Alltså, vi har suttit i samma bil, men jag har liksom inte hälsat på henne. Jag är så taggad. Hej gubben! Nej, jag var inte intressant. Hallå! Du har redan träffat Johan. Det kanske är därför du var. Det är därför. Det är bara därför. Jag vill hälsa. Hej gumman. Oj. Vad söt du är då. Alltså, det här vad söt. Alltså mitt puppy heart. Jag har nu spelat in en video i bilen till Amirs kanal. Nu ska vi skulle handla något gott tror jag Amir sa. Ja, men hallå, en smash på som dagen. Herregud. Så gott. Sen ska vi hem till mig och spela in en video till my channel. Hörrni, fun fact. Typ hela min familj, inklusive jag, har jobbat där på Bäckers Lidingö färg. Men det är målarfärg och sånt, det är färgbutik. Det här är inte byggare Bob, det är byggare färg. Herregud. Trappa eller hiss? Trappa eller hiss? Alltså det kan ju inte ha trapp just för att det är mer. Nej men vad gott! För er som jag inte sagt det, men jag är, vad säger man? Coca-Colas nya, vad säger man? Jag är en av de nya programledarna för Coke TV, så jag är jättetaggad. Så att imorgon kommer jag med leverans. Så otroligt kul. Jag vill och gott.
Det blev en varsin Magnus Strawberry White. Guys, jag lovar att det inte till mig. Fan, det var glassigt. Gott det att de är stränggoda. Och de rosa i mitten. Åh, mitt liv. Var det gott? Recommend. I det hemma hos mig. Så där kan du vet dela. Och så precis, och så precis. Men Joel, om jag ska är du och valptänder? Hey. Jo, valptänder, de är vassa. Jo, de är vassa. Så om jag ska in på internet. Oj, vad trevligt. Jo, jag är så charmig. Jag är så charmig. Då får jag automatiskt upp favorit. Vad är det? Oj, du tuggar på kameran. Oj då. Hon bara bet rakt över linsen. Du vet ju att sånt där är arbetsverktyg. Ja, oj. Hej, detta sladden. Den får du gnaga på. Nu ska vi spela in den här videon till min kanal. Och om jag inte har helt fel nu. Jag fattar att jag bara vill börja. Nu har Bell gjort sina behov på mitt golv. Jävla vad gult det var. Det är inte sant, det är inte sant. Det är skönt. Det var jag, det var jag. Men gud vad det luktar, vad hon äter. Eftersom det kliver i det. Jag ser. Det luktar. Var du lite tånödig, men det gör inget, gumman. Jag är glad att det hamnade där ute i soffan. Vi har i alla fall spelat in video tillsammans. Jag är också jätteglad för det. Jag ska bara torka upp lite kiss här. Ja. Okej, som alla vet så är Amir livrädd för ormar. Så nu plockar jag fram en bild här. Som jag ska visa fram mig. Får se om han klarar av det här. För att han är genuint livrädd. Kom. Men vänta, du börjar vänta. Nej, men jag vänder när du känner dig redo. Om du ställer dörröppningen. Nej, men det här är helt stört. För att det är inte tillgjort, det verkligen bara är så. Okej? Okay? Snälla. Jag ska hålla maskarna så jag stickar till den här. Ja, men snälla. Nej, men det här är helt sjukt. Du är helt tårögd. Nej, men alltså, det här är sjukt. Alltså jag ser ju den typ ish här. Vänta, nu slått nära. Wow! Nej, men alltså, det här är det sjukaste. Vi måste jobba liksom. Vi måste jobba på det här. Men jag ska inte. Jag ska inte, jag ska ta bort den. Det är borta, det är appar. Men det är appar. Alltså. Det är bara appar. Amir, jag har inga ormar framme. Nej, men det är appar. Jag lovar, jag skulle aldrig göra det. Kolla. Nej, men det här är det sjukaste. Du låser mobilerna. Ja. I don't trust people. Kolla, jag lägger den i BH. Ja. Det gick inte ner, vad fan. Helt utmattad. Nej, men alltså jag fattar inte. Ändå att du tar det så pass. Alltså. Nej, lätt. Jag önskar ju verkligen att jag hade kunnat bara kolla. Alltså, men för mig är det helt normalt. Jag har träffat någon som är så rädd. Det är inte normalt att inte. Vart är Joel? Ja, jag var hos en kompis. Så skulle hon också skrämma mig. Så kom hon. Ja, men hon kom så här närmare och närmare. Ja. Och till slut, jag var ju i sån panik. Så jag vet inte vad jag ska göra. Så jag tar ju hennes skrivbordsstol och bara. Bam, ner i golvet. Den gick ju flera alltså, så här, bitar. Sen tror jag att jag slängde något i hennes huvud också. Oj! Så här, för att jag visste inte vad jag gjorde. Liksom. Jag såg så här. Jag vet inte. Men hur kommer det sig att du är så jävla rädd? Det, jag har försökt komma på så här. Vad kan ha hänt när jag var yngre? Ja. Men jag har inget minne av att så här. Att någon har skrämt mig. För att när man snackar om fobier, det här, alltså det är ju verkligen en fobi. Ja, jag vill det låter jätteelakt att vi skrattar, men alltså det är inte, alltså. Snälla, det är ju en kul grej ändå, snälla. Det jag tänker är att jag vill göra som en rolig grej i två delar. Och att i första delen kan jag så här, med vänner typ sitta vid, försöka sitta vid en dator och typ så här. Man kan ju börja med att typ kolla ormbilder, sen kanske man kan kolla ormvideos och sen kanske man kan komma till så här, en anaconda sväljer en kossa, ni vet sådana grejer. Och typ sen i typ så här del två, då kan jag och mina vänner gå på Skansen akvariet och titta på riktiga ormar. Och jag vill vara med. Ja, men så här, att man gör del ett, börjar man lite soft och del två, all in. Vi gör det, den här sommaren. Ja. Nu har vi tagit hand på det. Fan. Fy fan vad sjukt. Hejdå! Bye. Nu är det ett tag sedan som Amir och Joel drog. Vi har bara suttit hemma och pratat livet och ja, men bara så här quality time tillsammans. Jag känner väldigt stor prestationsångest över att folk förväntar sig att jag ska vara på ett visst sätt och folk förväntar sig inte att jag är en människa som också har känslor.
Jag håller just nu på att spela in det här psykologprogrammet och hamnade i den absolut värsta panikångestattacken jag haft i hela mitt liv. Jag trodde verkligen att jag skulle dö. Och det här är kanske jättekonstigt, men eftersom att vi spelar in den här SVT-grejen så vill ju de gärna att vi ska också filma hemifrån. Så att i slutet av min panikångest, när det liksom börjar lägga sig, så slår jag på kameran. Också för att det är terapi för min egen skull att liksom kunna gå igenom det. Och nu kommer jag göra någonting som är jättejobbigt för mig, men som jag tror är viktigt för er att också se. Så att lite av det här materialet kommer ni att få se nu. Och det är mer för att jag vill att ni ska se människan bakom allting. Jag vill bara dö. Fick ingen luft. Och jag vill bara att det ska försvinna. Åh gud. Det är svårt. Jag känner mig så fucking jävla värdelös. Att få panikångest över en sån enkel sak som jag borde klara av. Men det går inte. Men jag måste fortsätta jobba. Jag måste. Jag känner så dumt och jag är så rädd för vad folk ska tycka. Jag vill inte att folk ska ändra bild av mig. Att jag är så och inte klarar någonting, för jag klarar jättemycket, men ibland blir det för mycket. Och det känns som att de som följer mig på mina sociala medier, jag fattar inte, om jag inte förstår att det här är också jag. Jag är inte alltid jätteglad och skrattar hela tiden. Det finns en mörk baksida bakom allt. Det känns hela töntigt att jag sitter liksom här hemma med en fucking jävla kamera själv och bara, jag vet inte varför jag försöker gömma den här sidan av mig själv så mycket, men det känns också läskigt att visa den, för man vill inte belasta människor runt omkring sig. Men jag måste alltid vara stark för dem. Och sen när man berättar liksom att jag mår dåligt över det här, då det känns som att man inte har rätten att känna det. Varför försvinner under jorden? Jag hoppas att det är många som, att ni är snälla i kommentarerna. För att som sagt, jag har velat jättemycket fram och tillbaka om jag ska visa här eller inte. Och jag hoppas att det här kan hjälpa och bidra till att riva ner den här bilden av det perfekta livet folk tror att folk lever liksom via sociala medier. För att jag gör inte det. Verkligen inte. Jag vill inte att folk ska sitta och titta på YouTubers, influencers och hela den biten och bara, åh, de lever sånt perfekt liv, bla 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 bla. Och känna sig otillräckliga själva. Varför lever inte jag ett sånt liv? Varför gör inte jag allt det här? Utan ni kanske också har ångestattacker, panikångest och prestationsångest och bara generell ångest. Och då vill jag att man kanske kan se att man inte är ensam. För att det är så många ute i den här världen som mår så jävla dåligt. Och det är viktigt att prata om. Och den senaste tiden på YouTube så har folk dragit sig ifrån det. Vilket jag tror att ni har märkt. För att det har varit så mycket elakt runt omkring det. För så fort man öppnar upp sig så är det någon som ska trycka på det där som gör så ont. Nu ska vi inte tynga ner något mer. Jag hade tänkt att sminka av mig, men jag kanske ska ta en Instagram-bild. Jag har inte käkat någon middag, så det måste jag göra. Klockan är ganska mycket. Och sen ska jag se om Jimmy kan prata med mig. Det här ser inte så jättekul ut. Men det är så här ren skavs gris och mojs som jag gjorde till middag igår. Som jag tänkte att jag ska äta till middag idag. Så jag ska bara koka pasta till det. Jag orkar inte göra ris, jag käkade igår. Och jag har fortfarande inte fått tag på Jimmy. Så jag funderar på om jag ska ringa honom och se om han är taggad för att sitta och jobba lite i natt. Eller om jag får jobba själv. A few moments later. Jag pratade nu med Jimmy i telefon och jag glömde filma min mat. Men den var god. Herregud. Klockan tickar på och tanken var att jag nu skulle sitta och redigera en video. Den jag spelade in idag med Joel och Amir. Men nu ska jag vara ärlig. Jag har en stor ångestklump här just nu. Och någonting som jag vet delvis kan lugna ner den är att prata med Jimmy om allt möjligt, livet och det kan jag kanske prata. Så jag kommer att fortsätta göra det. Och tanken var också att jag skulle vlogga ännu mer nu. Alltså jag skulle vlogga hela natten och ditten och datten, fråga om jag ska sminka av, men det kanske är skönast. Och den här videon har varit jättelång och jag är jättetankspridd nu. Men
Det var tanken. Men jag tror att det är bäst kanske för mitt mående nu att försöka att inte behöva prestera. För jag lider ju av prestationsångest. Att inte tvinga mig själv att prestera någonting spektakulärt. Utan att bara så här, nu avslutar vi här och så ses vi nästa video. Så får jag andas ut och ta mig igenom det här. Så glöm inte att älska dig, så ses vi nästa video. Tack för att ni tittade. Bye!